Ja, Pontus Åberg, ser ut som har gått en fight med Alexander Gustafsson. Hur känns det efter en puck i ansiktet? Ja, det var mest chock, tror jag. Och sen så nu är det lugnt, det är bara lite svullet och det ska inte vara något problem. Matchen som helhet då, vad är din åsikt om varför det gick som det gick idag? Vi kommer inte riktigt åt om de får 1-0 där och spelar lite på det, lägger ut mycket puckar och vi är ett steg bakom och gör ett försök i tredje. Jag tycker vi får skapa någon chans i tredje och försöker ligga på, men idag vill det sig inte. Lite krampaktig idag eller? Ja, lite grann. Som jag sa, vi kommer inte riktigt åt dem. De spelar smart också. Det gäller att ta nya tag nästa match. Du, pucken som kom ut, jag antar att du hann inte med det. Hade du hjälmen på dig eller? Ja, hjälmen hade jag på, men touchade vid kanten. Så det var tur och otur. Några stygn men inget annat? Nej, några stygn och lite svullna, annars är det inga problem. Lite smink på det där så är det snyggt till måndagen. Ja, precis. Ja, Leif, det ville sig inte riktigt idag. Nya tåg på måndag. Vad är dina känslor efter matchen så här direkt? Nej, men det är givetvis en liten besvikelse. Det måste det vara. Jag skulle jättegärna tillsammans med grabbarna vilja ge den här underbara publiken en seger idag och ett avancemang till semifinal. Men nu lyckas vi inte slå in matchbollen. Men för den här serien så leder man 3-0 efter tre matcher. Det hade väl ingen trott på kanske. Nu gjorde vi det och nu är det en förlust idag. Det får vi hantera och komma tillbaka imorgon här och till matchen på måndag. Hur som helst, det är ju egna händer fortfarande, så det är ju en katastrof. Vi har ju en match att vinna på måndag till exempel. Ja, absolut. Jag menar, därför jag står hellre här och leder med 3-1 än att stå 2-2 eller ligga under med 3-1. Det är ett jättetillfälle för att gå vidare och det handlar ju bara om en sak, att nollställa sig. Och klarar vi inte det här och går vidare, då ska vi inte ha en plats i semifinal. Vad anser du var anledningen till att Brynäs tar oss idag med 2-0 då? Jag tycker de spelar ett spel som vi har gjort i tre matcher. Väldigt tajt och väldigt bestämt försvarsspel. Det är ett spel som Brynäs kanske inte har spelat som de gjorde idag på hela säsongen. Så att, men vi får hitta en väg. Nu är det de som har bollen uppe i Gävle och vi som kommer upp dit och ska försöka få bort dem från sitt spel helt enkelt. Hur ser planeringen ut? Åker ni imorgon eller åker ni måndag? Ja, vi ska sätta oss ner och prata här och prata lite med spelarna, så att det har vi inte bestämt än. Nej, hur som helst, samla krafter, nya tag på måndag, ser fram emot en hård fight i Gävle. Absolut. Jaha, Ole Christian, det här gick inte som vi tänkte. Vad är dina tankar på matchen? Nej, att först i fyra. Nej, men först och främst, vi börjar inte matchen om vi vill börja. Och de spelar lite annorlunda, så vi blir flygande lite för mycket än det vi är van med. Och som vi ska spela också i vårt styrspel. Och då vi ger dem lite för mycket tid och plats, och vi gör lite för mycket fel. Och i andra och trea perioder tycker jag att vi har pucken för det mesta och har mycket bra läge. Men vi krigar inte bra nog framför båda målen. Powerplay var väl inte riktigt övertygande idag heller, kan jag tycka. Nej, men det vet vi. Och grabbarna som spelar powerplay vet också det. Så de kommer att bli lite griniga och så smäller det bra på måndag. Ja, en måndag i Gävle kan väl vara så osexigt som det kan vara. Men det är ju ett ställe att vinna på också. Ja, men absolut. Det är inget bättre än att gå på bortaplan och vinna en serie där. För övrigt då, hur är känslan? Känns det nedslaget eller är det bara nu tar vi nästa? Ja, men absolut. Vi är inte nere. Klart det har varit jätteroligt att vinna här på hemmaplan med en bra publik och det var jättebra stöd idag. Men vi hade inte förväntat att vi skulle vinna den serien här 4-0. Vi har spelat jämna matcher och Brynäs är ett bra lag. Men det är klart vi hade önskat att vi kunde ta 4-0 idag, men då får vi väl ta 4-1. Det börjar se ut som ett slutspelslag här inne. Det är lite trasig läpp och blå öga och lite sådär. Känns det bra ändå? Ja, men herregud, det var coolt att gå på stan med lite blåväsar och lite ont i kroppen.